Eskilstuna, Eskilstuna, återigen tillbaks till detta världsmetropol. Ja, men vi kör vidare. Ja. Vi har lovat att köra dem vi har, så det gör vi utan konstigheter. Absolut. Eller det vi har bestämt redan från början. Och idag ska vi köra en Weissbier. Weissbier, vilket är, det här kommer vara svårt för Eskilstuna. För det här är en favoritstil för oss båda. Ja, Weissbier tycker vi ju bägge ska smaka på ett specifikt sätt. Mm. Kanske inte exakt samma, men vi båda har specifika smakstilar där vi tycker att det här ska det smaka. Ja, vi båda lutar ju lite åt det bavariska Weissbieren. Ja, men det ska vara bavariskt, det håller vi med om. Så då är frågan, har Eskilstuna gjort en bavarisk Weissbier eller har de gjort en modern Weissbier eller har de gjort någon form av belgisk vetebier? Vi har också en förkärlek till modern veteöl. Ja. Men det är en helt annan historia. Framförallt med Nya Zeelands kumle. Men Eskilstuna Weissbier, Heffe Weissbier, det är 5,8%. Eller 5,6 kanske. 5,6 är det. Det känns som att den ska vändas en gång för att den är... Vi gör en liten sån där för att se... Det ser ju direkt. Ja. En Hefeweizen ska ju vara grumlig. Mm. Och den här behöver nog köra något varv till för att... Vi kör tre gånger till här ska vi se. För att du vill inte ha en Kristallweizen? Nej, inte när du har köpt en Hefeweizen så vill du definitivt inte ha en Kristallweizen. För det är ju helt annorlunda. Och det som skulle kunna bli är att om du skulle öppna den här från start så skulle du få ett glas Kristallweizen och ett glas Superhefeweizen. ja, det... Så att det kan vi redan nu, de som har köpt den här vid något tillfälle. Låt den inte stå för länge så att sedimentet sätter sig. Eller rör den innan du öppnar den. För det gör ingenting, det är inte så att den... Nej, som ni ser, ingen kolsyreexplosion. Så blandar man bara runt lite försiktigt. Vänd den några gånger. Ja, så är det inga konstigheter. Och jag förväntar mig nu, innan nu så känner jag, det ska vara skumbanan. Skumbanan och kryddnejlika vill man ju hitta i en Weissbier. Hittar jag inte det? Jo då. Men hittar jag det inte, då skulle jag vara... Oj vad skumbanan! Ja, och det är det här man vill ha i en... I en riktig Weissbier. Man vill ha en skumbanan. Den här är jättetydlig skumbanan. Ja, jag skulle säga så här att... Inte jättetydlig kryddnejlika här. Jag är inte den som varken... gnällig eller... övertydlig. Jag brukar vara rätt så neutral generellt sett, men det här är nog en av de bästa Hefeweizen i Sverige som jag har provat. Ja, jag vill hålla med där faktiskt, för att det här är exakt det man vill ha. Eller ja, kanske inte exakt. Jag skulle vilja ha lite mer kryddnejlika i den. Jag vet inte säkert vad du har, men det är den bästa jag har provat i svensk stilverk. För den har exakt den här skumbanankänslan som du vill ha. Det här ska vi ta med om ölvärlden tittar. Och ni ska göra ett nytt avsnitt om Sveriges bästa ölland.
och vi ska prata Hefeweizen. Det här är det ni ska ta med då. Ja. Sveriges bästa ölan. Sveriges bästa Weissbier. Ja, Hefe. Hefe. Ja. Vågar vi säga att det är Sveriges bästa Hefeweiss? Ja, det jag har provat kan jag säga det rakt utan att tveka. Jag har provat många, men jag har inte provat någon som är så bra som den här. Inte svenska? Nej. Och jag var, innan vi startade det avsnittet, så sa jag, nu... Ja, du var lite skeptisk i början. Jag var skeptisk. För att det här är någonting som är... Det är någonting som ligger oss nära hjärtat och som vi verkligen, ja, kanske inte brinner för, men någonting som vi verkligen tycker om är ju just Hefeweiss. Men just det... Och då är det ju Bavarian Hefeweiss som vi tycker om. Ja, och grejen är... Och det här är ju skrämmande nära... Du ska upp och... Och konkurrera med 1000 års erfarenhet, då ska du leverera. Ja. Och det tycker jag faktiskt att Eskilstuna gör. De levererar bra. Men det är, jag är... Utan att säga något... Eller utan... Ja, jag är chockad. Jag trodde inte att det skulle vara så bra som det är. Ja, men det här är riktigt bra. Mm. Den här vill man ha mer utav. Mm. Snälla, släpp den här på halvliters flaska eller 5 liters portifat. De här tentrierna är för små. För att det här är bra hinkabilitet och fantastisk smak. Ja, men om jag ska ta någonting. Så är det så att... 2 saker som jag saknar. För att den skulle vara... Ja, i samma nivå nu, om vi säger nu. Det jag saknar är ju kryddningen. Det är första delen. Ja. Sen är det den har lite sämre munkänsla. Lite tunnare, absolut. Sen skulle behöva ha mer maltighet. Den saknar lite kropp. Ja. För att den ska nå upp i den här... Det är riktigt bra smak. Men säger dock att det behöver inte vara sämre hinkabilitet. Nej, tvärtom. Det får ju bättre hinkabilitet i och med att den inte är så pass fyllig. Ja. Så plus där på hinkabiliteten skulle jag säga. Absolut. Men smakmässigt lite mer kryddnejlika och sen så är det bara tuta och köra för att BAM! Den här är bra. Ja. Min är redan slut. Så pass bra är den. Ja, då kan du stänga av så. Får du köra. Jag sitter kvar och drar i med den här så går du och stänger av. Ja, jag går och lägger mig. Kvällen är slut för kväll. Efter det här är det klart.